Efter segern senast på hemmaplan väntar bortamatch mot Jönköping Södra. Hur går dina tankar inför den? Dels kul med match igen. Vi har en god känsla i laget just nu. Vi har en skadefri trupp. Med undantag då av Viktor Göransson som fortfarande sliter med lite grann från sin hjärnskakning då, som han har haft ett tag nu. Men förut så har vi 21 friska spelare. Hungriga spelare, glada spelare. Vi åker upp till Jönköping med gott självförtroende, men också såklart en respekt för Jönköping som ett bra lag. Har många skickliga spelare, några med riktigt stor erfarenhet, och gjorde en bra hemmamatch senast där mot Vasalund. Så att det ska bli kul, vi är taggade. Det var en snackis under hela försäsongen, det offensiva spelet som man skulle jobba så mycket på. Nu har det blivit 6 mål på 2 matcher. Vad säger du om det offensiva spelet? Nej, men det är väl bra, och det har vi väl känt att det finns där. Det gäller bara att få de här pusselbitarna att linka i varandra samtidigt. Och vi har en väldigt hög högsta nivå på vårt offensiva spel. Vi kan göra mål på olika sätt och med en hög kvalitet i. Sen känner vi ju att vi fortfarande då behöver kunna göra det ännu oftare i matcherna då. Och det är väl det som vi jobbar med, alltså få en lite högre lägsta nivå i vårt passningsspel till exempel då. Men det går åt rätt håll för varje dag som går, så att det känns jättebra. HIF har några år bakom sig, man ska inte prata för mycket om det förflutna, men har några år bakom sig där man haft det lite tufft på bortaplan. Hur ska man vända det här bortafacitet och plocka fler trepoängare även när man inte spelar här inne på Olympia? Men det är en sak som vi har pratat om en hel del, och vikten av att vi spelar för 3 poäng. Vikten av att det är det som gäller. Det behöver kanske blandas in lite grann cynism i vårat spel på bortaplan. Taktiskt smarta. Och sen inte ha allt för mycket så att säga, känsla av att vi inte ska liksom våga köra järnet, utan det är bara ut och släppa loss och springa sig inte helvete, och aggressivitet och fart och tryck och liksom det är 3 poäng, vi går för 3 poäng på varenda match oavsett vilka vi spelar mot, och den känslan är väldigt viktigt att vi liksom jobbar med väldigt hårt även på bortaplan, och det tycker jag att vi är på rätt väg där, så att det känns bra, vi är on the right track på det och har en stor ambition av att kunna vinna bortamatcherna också på samma sätt som hemmamatcherna, och det känns väl som en bra möjlighet då att kunna börja med det på tisdag här mot Jönköping även. Och som sagt, vi vet att det är ett bra lag, en svår motståndare och skickliga spelare. Men ambitionen som sagt, upp där och hämta 3 poäng, det är det som är vår ambition självklart. Avslutningsvis, vi snackade om att Superettan i år kommer vara ett getingbo. Vi har spelat ungefär 2,5 omgång kan man säga. Alla slår alla, är känslan. Vad säger de om säsongsinledningen här för serien? Att det har varit roliga resultat, och precis så som du själv säger, att det är många lag som kommer vilja vara med här i toppen, och det kommer vara, får man lite kontinuitet på trepoängarna och att det kan ramla in en och annan seger efter varandra och komma in på det vinnande spåret, så känns det som att det kommer vara väldigt viktigt. Men att vi får också räkna med att det kan bli en säsong där det blir en hel del resultat som kanske man inte förväntar sig. Och det har det redan varit, kan man säga. Som du själv säger, de här 2 första omgångarna. Så vissa matcher känner man att där kommer de vinna, och så vann de istället och tvärtom och sådär. Men samtidigt är det ett maratonlopp, och vi har precis kommit till första vätskekontrollen här, och det är en otroligt lång resa. För vår del så handlar det om hårt jobb i veckorna, kontinuitet i allt vi gör, gnugga på, långsiktigt tänk, så hoppas vi att det går bra över 30 omgångar.